Trollet slickade sig om munnen. Du ser lite frodigare ut än den där lilla benjäten. Dig ska jag ha till frukost. Den mellersta bocken darrade i alla sina fyra knän. Han ville absolut inte bli mat till ett förskräckligt gammalt troll. Du kommer ju ta dig, ja. Väste trollet och sträckte sina seniga armar efter bocken. Nej, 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 ta inte mig. Jag är mager och seg och smakar inte alls gott. Det kommer snart en mycket större bock som det är mycket mera mat på. Ta honom istället. Du bara hittar på, som den lilla. Jag nöjer mig med dig. Vrålade trollet och hoppade upp på bron.